Erik Rehn och välkomna till ännu mera Inferno Minds med Andromeda. 1337? No. Never. jag måste bara logga. Mm. Vi, i dagens avsnitt kommer ni få se den nya... Intersectionen. Ja, intersectionen. Hoppas vi. Det är vårt mål i alla fall. Det. Och ifall ni, jag tror inte ni hörde det. För att i förra avsnittet så avbröt vi precis med när vi slåss mot pingmen och så vidare. Precis efter att vi slutade spela in så fick vi ut pingmen-spawnern. Men det visade sig att vi hade fel och det var bara en loop som loopade runt till ullen. Vilket inte var så kul. Ja. Så det var alltid förgäves. Ja, Men idag har vi tre olika alternativ. Yes. Som vi tror den kan vara på. Den kan vara i... antingen kan det vara i Everforge, Upper Minds eller Outer Darkness. Yes, ska vi testa? Nej, inte Upper Minds. För det är bakåt mot mappen. Men du menar Lower Minds? Ja. Nej, inte Lower Minds. Upper Minds. Ja. Lower Minds. Lower Minds var det. Antingen Lower Minds, Everforge eller Outer Darkness. Ja, vi satsar på Everforge först, va? Okej, kör vi då. Vänta, jag har inga pilar. Inte jag heller. Jag kan inte skjuta. Shit. Jag har 47 pilar. Du behöver en. Du behöver bara en, va? Ja. Jag har 46 pilar. Facklor kan jag också göra. Okej, jag har 2 stacks och 58, så nästan 3 stacks facklor. Vänta, jag har facklor i min energy chest. Ah, nice. Jag har en stack och 27 med arrows. Och jag kan ha lite flinta. Så jag kan skapa lite mer. Nej. Det ser inte ut som det. No. Okej, jag tar inte alla arrows vi har. Jag tar en stack och 28, det blir bra. Så lämnar jag en stack. Lite mat. Jag tror att jag tar med mig lite mat. Okej, jag tror att det är klart. Let's go. Ja. Ska vi köra Everforge? Ja. Har du, alltså, är du redan inne eller vad är du? Jag är bakom dig. Där. Jag har faktiskt på mig en sån här leather tunic. Inte det bästa. Okej, rusha. Hallå. På samma ställe där vi var. Go. Erika! Ja, vad är det? Upp här ska vi. Mm, jag vet. Ursäkta. Telefon. Vad fan, glowstone! Ska jag pausa eller? Are you kidding me? Nej, jag bara avbörjar ingen honom sen. Okej, light up. Ska vi breaka oss in här? Oh, I found something. No! No! I don't like you. Torches. Okej, blow up your own spawner. Fuck you. You did not blow up. Okej, ta ut alla spawners. Ja, om du tar ut alla spawners så tar jag hand om creepersarna. Eller så bara tar vi ut alla spawners vi kan. Ja, yeah, det kan vi också göra. Okej, det är en spawner uppe här någonstans. Ja, jag hittade en spawner. Det var i väggen. Okej, det här var misslyckande här. Ja. Eller? Vad var det här inne? Vad var det här inne? Det kanske är en sån här sign-off shelter. Jaha, det var ju här. Här var ullen. Var den? Ja. Ja, men vi fortsätter bara rakt igenom här. Vi ska upp här. Minns du? Här byggde vi oss in. Ah, just det. Fail. What? I'll take him. Okay, you take him. Die, he's dead. Okay. Another one! I'll take him. He's down. Jag har fått ett råd av mina vänner att inte skrika i mina videos. Ja. Yeah. Följ det rådet. ovanpå taket, upp på taket. Jump. Up to the roof. What the fuck? Oh my freaking god. Du skulle sett hur många creepers det var här. Wow. Please up. Fuck it. Okej. Ta lite onödiga torches. Ta bort dem. Vi behöver inte slassa så mycket. Okej. Over there. Var vi där borta? Ja, det var vi. Jag tror nämligen inte det är i Upper Mind.
Minds. Upper Minds ska det borde det inte vara. Eller vad är Everforth menar jag? Ja, nej, det verkar inte som det. Det kanske är Upper Minds faktiskt. Upper Minds? Nej. Så. 21 dupes. Köp den. Ja. Fan. Okej, ska vi testa, vet du det, Out of Darkness då? Ja. Okej. We just fuck everything and go. Ja, en repaus. Fuck everything and go, I said! Kom bara! Du skulle ha gjort fuck everything and go. Men jag var tvungen att äta. Jag har kakor. Ah, ja. Okej, Out of Darkness. Here we go. I am so cool, cool, cool with my Optifine cape. Yeah. Jag springer Optifine just nu. Du spränger Optifine? Ja, jag spränger Optifine. Well, that's good. Yeah. Är det här Out of Darkness? Ja. Åh, vänta, då kanske inte var den jag menade. Då menar du Lower Minds? Nej, jag menar inte Lower Minds. Den andra, den sista som inte vi gjort annan typ. Jag menade fel. Failure. Fuck you. No! Fuck you! Boost! Åh nej, Minecraft-ljudet har fuckat upp. Du kan inte ta det förbi mig. Come on! Kom igen! What the fuck? Jag bara fastnade helt plötsligt. Åh, det var för att jag körde in i dig och så tycktes jag bakåt, fan. Då var det, vilken var det jag menade då? Då måste den ju vara i Lower Minds faktiskt, tycker jag. Nej, eller det var det där konstiga rummet med stora... Ja, med massa, det här är vårt sista alternativ. Med massa mines. Eller massa vines. Som jag lämnades uppe på väggen och du... Var det kanske Out of Darkness? Nej. Jag vet inte. Nej. Eller var det... Nej, det var inte den som gjorde det förra avsnittet, tror jag. Nej, det var ju förra avsnittet. Jag vet inte, det här stora kupon där vi inte kunde hitta hem. Ja, det vet jag. Ja, där. Här var det. Här. Ja, oh, där uppe är Everforge. Yes. Aha. Ja. Oh. Där är Everforge. Och det var här vi trillade ner och dog. Måste typ se mig. Oh, mini zombie. I'm gonna kill you. Han dog. Ja. Här kan vi spåna såna... Vänta, den här vägen har vi inte gått ner. Det finns en massa olika vägar i Lower Minds. Det kanske det här är typ vägen till... Vi måste testa alla vägar. Oh my god. Rättvisa! Vägen till rättvisa. Oh! Vad? In i viskeleton? Yes, in i viskeleton. Det är sån här som trillar... Jag tror att det måste vara sån där som trillade ner från... Okej, okay, he's down! Okej, okay, här borta verkar det vara någonting. Go. Så annars måste vi kolla in. Hi, zombie. Okej, här är det här. Där borta har vi varit. Han kommer. Här borta har vi varit. Vad är det här? Om vi går längre mot höger hitåt. Maybe. Jag tror faktiskt det är här. Kanske. Jag är ganska säker på det. Vi måste komma ihåg det och sen fortsätta. Och sen så flyttar världens fullaste via Ender Chests. Det är ett skeleton här någonstans. Oh. Well. Men min Ender Chest är full. Yes, it's here. Or, oh! Do you remember this? You remember this? This shit. Vi grävde oss upp med våra händer. Där borta då? Nej, vad det kan det vara? Mm.
Vi är strax tillbaka med svaret. Ja, be back. Okej, vi kanske inte har hittat något. Vi hittade inget direkt intersection, men vi har hittat massa andra fina saker. Supply ladder! Ladders! Och kol. Och kol. Och kol. Och spider eyes. Oh my god. Awesome. Men det var inte en intersection. Snyggt jobbat, Rickard. Jag trodde att det var en intersection dock. Ja, BRB igen inspelning. Ja. Okej, då är vi tillbaks och vi vet vad den är. Du. Fråga oss inte hur vi fick veta på det. YouTube! Yeah, av mig. Ja. Nej, men så att den är vid Outer Darkness, vart där jag trodde att den var. För att jag är bäst. För att Rickard... No! Aha, jag blev uppskjuten på väggen. Rickard! Åh, mina. What the fuck? Jag hittade ett secret. Åh, vadå? Det är en creeper ovanpå ditt tak, FYI. Rickard. Okej, jag bryr mig inte vad din secret är. Men bara du kan bära den, för jag jagar en massa de där saker. Jag har en diamond boot. Åh, nice. Enchantade? Nej. Men det kan jag lätt fixa, tror jag. Forgot that. Wow. Okej, men vi möter er där vid Outer Darkness, så be back. Okej, vi är tillbaks. Nu är vi i en... Hur heter det? Outer Darkness. And we are rushing this shit. Vart var... Hitåt, va? Vart... Jag har ingen aning. Just follow me. And I hope I'm right. Because if not, I'm and I hope I am right. Du. Eller jag kommer i alla fall ta dig själv, dig till ullen. Jag vet inte vad det där intersectionen är. Laddas. Eller liksom, den är inte högst upp i ullen, utan den är liksom en av de grottsystemen som är där. Alltså, men i samma rum här. Okay, för jag är i det här rummet nu. Ja. Du ser här att det finns massor med olika så här ingångar till caves och allting sån skit. Va? En av dem är. Oh fuck. Oh, det är skeleton som ser mig, tror jag. Jag ser ingenting. Nej, men det kommer du se om du följer efter mig. Okej, var är du? Där. Här. I'm coming. No, you don't block yourself out. No way. Okay, you know what? I'm laddering. I'm going ladder style. Torch, aj. Det kommer inte gå så bra om jag fortsätter sådär. Eller, jag hoppas att den är där i alla fall. Jag för mig det. Du vet, vid de här blaze-grejerna, du vet, typ, det finns minecarts och sån skit, liksom bara typ fulla med kiss, eller... I'm coming at you! Fan, out of ladders. Okej. Okay. I'm coming at you. No, you don't. Hej! Hej! Jag har skeleton. Var på din vakt. Han skjuter oss. Den skjuter oss! Vi är under attack! Where is he? Där. Okej, där. Go. Ladders are great. Aren't they? Fuuuuck! Left off! Vem av oss vill dö? Nej, jag fixar det. Det är lugnt. Okej. Okay. Och så själv... Tepa. Fly, rädda mig. Tepa. Oh, what the fuck? I'm flying. Fly, rädda oss. The fuck? Det är shit, jag vet. Aj! Det är shit, jag vet. Men det är Essentials som busar med oss ibland. Ja, Essentials gillar inte oss.
Den gillar oss så mycket. Hur fan ska vi ta oss upp nu då? Okej, du har läder. Jag har läders. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja. Vad gör du? Organiserar mitt inventory. Ladders. Okay. I am so pro with my ladders. Creeper! Tweet på dig, Creeper. Du får inte spränga upp mina ladders. Nej, den var busig. You're creeper. Not allowed to, okay? You get that? Nej, men han var busig. All your creepers around here. No. No, you don't. Don't think about blowing up my ladders. No. Fuck you! Du. Jag bara ser det där uppe. Jag bara la. Nej, men det är det with my bag. Oh, fel boggy. Åh nej. Vilken fin utsikt. Det är en zombie. Väldigt fin utsikt. Oh, XP. Alltså jag kan fan inte bli det här. Aj. Skit på dig, Skelly. You shall die. Hey. What did? No, you don't. No, you don't. Don't follow me off the ladder. Don't follow me off the ladder. Don't follow me off. Andrew, kan du tepa mig till dig? Eller så dör jag bara den här skeletonet och den här jävla. Okej, jag skulle döda zombien, men nej. Åh nej! Guys! Get ready to die! I hate you! Please die! Thank you. Hi! Det finns en spawner! Vad tror du? Tror du inte jag sett den? Uppehåll! Ja, uppehåll om jag har mitt liv. Fuck, jag inte! Jag uppehåller mig inte för mycket. Okej, uppehåll. Och de är borta. Aj, kill them. Kill them, fuck. Ah, here it is. Ja, det säger jag. Tada. Spawners! Du först. Jag snipar här borta. Akta, I'm the sniper. Sniper. Sniper utfyll attack. Okej, I'll get these spawners. Åh nej, zombie. Här, zombie, du har fastnat där. Vad är det som låter? Åh, steak. Oh yeah! Ny pilbåge! Nice. Va? Vad säger? Kraft 3, flamma 3, oändlig 1. Nice. Mina feather falling boots var precis på väg att gå sönder. Awesome. Så fick jag nya. Feather falling. There we go. Arrows. Det är nice. That's nice. Vi skulle lämnat av allt det där jäkla kolet. Som jag har. Okej. Okay. Let's take these spawners for XP. Nej, nu kommer vi att bli tvungna att ta upp alla de där grejerna. Haha, jag hade ändå typ fullt inventory ändå. Okej, inventory 2 var jag på väg att säga. Men inner section 2. Doop. Hej då. Aj, shit. Doop. Här är en railway. Okej, dit går den tror jag. Här nere tror jag är en ny ull. Eller typ skitmycket goodies, men. Du, det är en klyfta här. Jag blir rädd för klyftor. Yes. Railway kit. Ah. Lols. Ja, det finns block där. Ja, nice. Ta det. Det får man vill bygga en railway till. Ja. Därför ska man bygga en. Det får vi göra någon gång, tror jag. För vi vill kunna ta oss till vår bas så smidigt som möjligt. Ja, fram och tillbaks för att hämta grejer. Ska springa tillbaks och hämta railway kitet och följa efter, ta det efter dig. Okej. Powered rail. Då lämnar jag tillbaks faktiskt lite
kol och sånt här. Då. Och lite blocks. Och lite mat. Torches nu kan jag lägga in där. Bottles of enchanting. Okej, okay, det där får gå bra. Och så torches och så... Jag fortsätter. Vänta, fick jag tog inga power rails. Nej, det gjorde jag inte. Poison potion. Okej, I'm coming. I'm still running. Vänta, jag måste placera ut sådana här små... Boom, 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 boom. Railway kit dig down. Okej. Ska vi tro på det? Dig, gör... Golden pickaxes, golden pickaxes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 stycken. What the... Ja, de går ju sönder direkt i för sig, men... Men ändå, vad fan? Vi som behöver pickaxes. Va? Hittade det! Nej! Vi blev lurade! Och då var det ingen railway kit? Jo, men jag tror vi blev lurade. På vad? Är det ingen in section? Nej, jag tror inte det. Varför tror du inte? Varför tror du att vi blev lurade? För att vi kom tillbaka till tree farmen. Aj, eller är det samma tree farm? Alltså, eller så är det en ny tree farm, men ja. Jag kollar. Oh, okej. Okay, Nej, det är det inte. Jag har lagt ut slabs här. Ah, fan. Här, till river kit. Jäklar, men om du dig down på andra då? Det är väl kanske samma. Mm. Rickard. Ja. Du blev lurad. Ja. Men här kan du gräva ner också. Mm, jag vet. Jag ska ta en golden pickaxe och göra det. Go, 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 go. Aj! Fan. Ja. Och så... Vi blev lurade. Jävla Vex. Fuck you, Vex. Jag måste bygga upp också. Vänta. Nej. Tror du kommer hitta något eller? Nej. Då får vi gå ner den här jobbiga... Men vi tar alla gold pickaxes. Det kan vi göra. Vi måste nå ett par. Jag måste lämna någonting. Jag lämnar en stack ladders. Vi har ändå... Nej, jag vet inte alls. Jag lämnar den. Jag har fullt inventory. Sådär, jag har den. Okej, ska vi gå igenom... Nej, vi hinner inte det. Ska vi gå... Jag tänkte gå igenom... Vi går igenom det där konstiga, scary... Där vi trodde att det var en annan bild. Där det är säkert en intersection. Nästa avsnitt! Så, ja. Tack för att ni tittat. Hoppas vi ses i nästa avsnitt. Och det gör vi. Så, bye bye!